Fuck, och trött jag är. Välkommen tillbaka till en helt ny vlogg. Jag känner mig typ som svampbob. Jag vet inte riktigt varför. Jag kanske inte ens ser ut som svamp. Jag bara känner mig som svampbob. I'm hungry. Alltså jag tänkte filma det. Men igår, typ 12, så fick jag lite hybris och bara, pappa, snälla kan du hjälpa mig att klippa mitt hår? Så gjorde vi det. Och alltså det blev verkligen så fint. Jag är skitnöjd. Jag har klippt av typ 10. Och jag ska äta avokado, vattenmelon och fetaost och dricka apelsinjuice. Alltså, det är så gott. Som ni vet så brukar inte jag så här vlogga vanligtvis. Men idag så ska... Gjorde du sådana där? Nej. Ja, jag brukar ju faktiskt inte vlogga. Och... Men idag är faktiskt något speciellt som jag tänkte vlogga. För idag är det Öckerö Pride. Så jag ska träffa några av er idag. Det ska bli jätteroligt faktiskt. Och efter det så har vi Guldtuben. Så vi ska flyga till Stockholm faktiskt. Arlanda Express. Och ta Arlanda Express till hotellet. Och sedan så bokar de en taxi åt oss. Från hotellet till Annexet där galan är. I början var jag inte ens meningen att vi skulle gå. Men nu blev det så i alla fall. Ni får hänga med idag helt enkelt. Ja, alltså våran brödrost är sönder. Jag märkte att Sara den har typ blivit jättesur under natten, så jag gjorde lite en rostad macka istället. Vi har börjat packa ihop grejerna där nu. Så ska vi åka om 29. Klockan är 7:30 nu. Ja, jag ska packa de sista grejerna. Här är dagens outfit. Jag har en tröja som det står avokado på. Och ett par byxor. Okej, så en del av kläderna och sånt jag kommer visa idag kommer vara från Chiquelle. Det är ett samarbete. Men jag tänker att jag sammanfattar alla kläder och sånt när jag kommer hem imorgon. Idag hinner jag inte riktigt, känner jag. Och så. Så jag visar alla grejer imorgon. Så ifall ni har några frågor kring några kläder så kan ni bara vänta till slutet av videon. Ebba, det är inte bäddat. Ska vi kissa? Kissa! Molly, ska vi kissa? Det är rätt så fint väder ändå. Fast det är inte så sent än. Så det kan ju bli bättre. Jag måste direkt så här sminka mig nu för det kommer bli för varmt då. Men jag tänker mig att jag gör ett par ögonbryn i alla fall. Man ser mycket, mycket fräschare ut då faktiskt. Är du trött? Fast nu ska vi gå upp. Gud vad söt du är. Och du är också söt. Ebba. Jag är också söt. Ja. Så jag ser inte ett piss här. För det är så himla ljust. Skönt väder också. Men vi packade precis in i bilen och ska alldeles strax åka. Vi bara vänta lite på pappa och Hugo. Nu ska vi börja åka. Ja, vi är här nu och... Klockan är runt 11:30. Så jag tänker att jag lägger upp på typ Instagram eller något att jag är här i alla fall. Ifall man vill komma lite tidigare. Okej, så jag sitter här med mitt lilla bord här. Och bara skriver lite affirmationer och bara så här snackar lite med folk. Jättemysigt. Ja, ni är verkligen jättesöta. Se vad fint! Tack så jättemycket! Gud vad fint! Ganska högljutt där, så det gick inte att filma speciellt mycket. Men gud vad söta ni är. Alltså, ni är så himla snälla och... Och så fick jag massa grejer och sånt som jag tänker att jag ska öppna och visa sedan. Men tack så jättemycket alla ni som kom i alla fall. Ni är supersöta. Okej, så Hugo filmar. Jag vet inte hur skakigt det blir eller så. Men i alla fall så har jag lite grejer. Det är den här lilla fina grejen som jag tänker att jag ska visa lite grann. Så här är ett litet paket. Jag fick en liten igelkort. Åh, så söt. Jag ska sätta mina nycklar tror jag. Här är en annan liten pink. Jag fick två stycken igelkottar. Det var två olika. Ja. En går och en sitter typ. Sen fick jag ett litet brev och en choklad som är liquid. Ja, den är flytande. Den kan jag läsa mig av. Breven kan jag tyvärr inte läsa här. Men jag har läst dem i alla fall. Just de breven i alla fall. Oj. Fantastiskt papper. Fräscht. Vad kan det vara? Dime. Gud vad hon har slått in. Hjälp, jag har så mycket godis hemma nu också. Jag en liten miniflagga. Vad är det? Aha. Alltså. I love you. Oh. I love you. Åh, oh, vad fin. Ni är så himla fina. Vilken söt. Kolla Molly. Åh, kolla vad fin.
Hallå, tack så jättemycket för alla era fina grejer. Alltså gud vad fina, tack så jättemycket. Jag vet inte hur mycket man filmar på flygplatser, så jag tar det lite lugnt med det och så hörs vi lite senare. Nu har vi hämtat bagaget och sånt och vi är framme och allting. Och nu ska vi bara leta upp Arlanda Express. Men vi såg, ja, där om ni ser. Vi har fått så här en kod som vi kanske ska göra någonting med. Jag vet inte riktigt, vi får se. Ja, då var vi på hotellet. Vi är på väg upp till våning 7 nu. Det är där vi ska bo. Wow, jag vet, busted. Men kolla! Fräschigt, fräschigt. Där borta står en liten lapp som det står Victoria på. Vad godigt. Välkommen till oss, Victoria. Vi är så glada att få ha dig här som gäst och vi verkligen önskar dig lycka till på galan ikväll. Med vänliga hälsningar, The Nordic Family. Titta! Wow! Cups! Nähä, nu var det inte. Jag inte cups. Inte. Och Pepsi Max och sånt. Pepsi Max. Nej men fy, vad gott. Tack så jättemycket Nordic. Body oil with shimmer. Gud vad fin. Ja. Gud vilket härligt rum alltså. Ja. Kameran lär dö om ett tag. Den blir överhettad på typ en halvtimme. Jag vet inte riktigt hur mycket material jag får med. Jag hinner inte prata och sånt. Men jag tänker att jag gör timelapse av det som jag kan. Så här blev looken. Så här ser klänningen ut. Den är då från Chiquelle. Okay. Ja, det var ingen fara. Det var inte din klänning. Nej. Det var som att din klänning sprack. Jag bara. Nej. Så, och så har jag ett par ballerina. Fina. Inte mycket man ser, men så här ser mitt smink ut i alla fall. Mm, fint. Det vill säga framförallt så att det inte ställer upp när det blir överkörd. Du får vara här med er. Och det är så kul att det är så många som är här. Två som har fått flest röster är... med vårt fantastiska samhälle. Och jag minns när mamma sa så här, jag i mitt samhälle så var det massa homofobi och massa transfobi. Och se här var vi är idag. Alltså det är så himla sjukt. Den är lite skitig nu, men ser ni? Det här var ju inget pris som ni kunde rösta fram. Men ändå, alltså jag vill tacka er för ert enorma stöd hela tiden. Alltså ni är verkligen helt sjuka. Tack så sjukt, sjukt mycket. I love you guys so much. Nu har jag och mamma köpt lite Max som står där borta. Och vi tänkte bara käka lite för jag är under 18 och kunde inte gå på efterfesten. Sen så flyger vi hem och sånt imorgon. Men jag tänker att jag fortsätter med den här Chiquelle-grejen imorgon när jag kommer hem. Så vi hörs då. Sådär, nu är jag hemma.
Flygresan och Arlanda Express och sånt gick skitbra faktiskt. Det var supersmidigt och sen kom morfar och hämtade oss faktiskt. Och som jag sa så tänker jag göra en liten Chiquelle-haul. Så den här delen av videon är sponsrad av Chiquelle. Jag har tyvärr ingen rabattkod. Min kontaktperson är ganska dålig på att ge rabattkoder och så glömde jag av det. Förlåt. Jag fick en klänning som var så här typ sandfärgad ungefär. Och den hade mamma faktiskt på sig. Så jag lägger in en liten bild på när mamma har på sig den här någonstans. För att hon tvättar den, och nu är den pisseblöt så jag kan tyvärr inte visa den. Men där är hur den ser ut på mamma i alla fall. Storlek 36 var den. Vi kan väl börja med den här klänningen som jag då hade på själva galan igår. Den här fina klänningen. Jag filmade ju mig när jag hade på den, så ni vet ju hur den ser ut på. Men så ser ni hur fin den är, eller? I love it so much. Och sen så har vi den här tröjan. Och på den står det avocado. Och anledningen till varför jag vill ha den här är bara för att jag gillar den här låten. Guacamole, guacamole. I alla fall, jag tyckte det kändes lite roligt. Jag vet att jag har dålig humor i alla fall, men jag vill ha avocado. Och jag visade den här i gårdagens vlogg också, men den ser ut så här i alla fall. Ganska tjock t-shirt, vit material, superbra tyg. Och jag gjorde faktiskt så här. Jag stoppade ner den här i mina shorts så att det blev så här. Och det kände jag blev väldigt, väldigt fint faktiskt. Just det, alla länkar finns i beskrivningen. Sen, alltså, av någon anledning så valde jag att klicka hem ett par jeans. Jättefina jeans. Absolut, älskar dem. Men alltså det är sommar, varför är jag så dum i huvudet? I alla fall, här har vi ett par jeans i storlek 36. Den här tröjan är i X-smal. Men det bästa med dem är att det är så här pärlor på sidan. Så då har jag en massa så här pärlkläder och sånt. Jag ska ta på min tuck. Vet ni inte vad en tuck är så lägger jag in en länk där i hörnet. Framifrån så ser de ut så här. Skitfina. Åh, hjälp så. Man får inte direkt någon röv i dem. Men alltså, de är ju fortfarande asfina. Pärlorna här på sidan. Och jag har inte stretchat ut dem än, så de är väldigt, väldigt tajta. Men de sitter bra runt midjan och så. Och jag tycker de är riktigt, riktigt fina. En sak som är så här med Chiquelle jeans sånt är att alltså, benöppningarna är jättesmå. Alltså, jag har storlek 34 till 35 på fötter. Och jag vet, de är små. Och jag får typ inte ens in mina fötter. De är jättesmå, jag vet inte varför. Jag tänkte bara nämna det i alla fall. Men asfina jeans. Och Chiquelle jeans har jäkligt bra kvalitet. Så. Oj då, det här klippet spelas in lite, lite senare. Så jag kom på att jag hittade den här på golvet. En del av mina kläder ligger på golvet. I alla fall, det är den här fina typ kort off shoulder. Den är jättefin. Alltså det är så här typ ganska mycket tyg här uppe som overlaps. Alltså de går över varandra. Här. Jättefin, den ser ut sådär. Baksidan ser ni. Vet ej. Och här framme ser det då knappar. Jättefin. Skjortmaterial. I like it, I like it. Really, really cute. Alltså jag tror inte att jag hann riktigt tacka nog om den här. Gud vad många fingeravtryck den har på sig. Jag får putsa den lite snabbt sen. Alltså även om ni inte röstade fram det här priset så ska ni bara veta att det betyder enormt mycket för mig. Alltså tack så sjukt, sjukt mycket för att ni verkligen stöttar mig till fullast. Alltså ni är verkligen helt, helt underbara. Tack så sjukt mycket för att ni finns. Följ gärna mig på Instagram om ni vill. Jag har börjat lägga ut min story där. Jag har faktiskt övergett Snapchat typ. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att gilla, dela och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Puss på er!